17.31, fredagen den 16 oktober 2020. Här bodde min morfar och mormor när jag var liten. Och det var på gång att jag eventuellt skulle köpa det här stället av mina föräldrar. Som därefter stället min mormor gick bort 2000. Och sen år senare sålde de det här. Och då var det meningen att jag eventuellt skulle köpa. Jag sa till min mormor också att jag tänkte köpa sig. Då var de glad, såg jag. Men så var det inte så i alla fall. Och det ena är det andra. Nu bor vi i Täby. Det är ungefär 9 mil till det här stället. Och då bodde vi i Danderyd. Så kanske ungefär 10 mil. Knappt kanske. Ungefär 10 mil hit. Och det är en bit att åka. Och de som köpte det här stället, de kände mina föräldrar lite grann. Så att de fick inte aning hur man är. Men hade jag köpt det billigare ändå. Och sen så fick mina föräldrar hälsa på sig där. De var där ibland. Och sen har de sålt det. Men det var inte så att de bara köpte och sålde, utan de har bott där många år. Det var väl 20 år sedan min mormor gick bort. Mormor fick bort 89. Och min mormor gick bort 00. Och hon hann träffa grabben, min son, för han är född i april 00. Och sen tog det några år till de sålde det här. Och sen för några år sedan så har de sålt igen. Sen bodde jag kanske 15 år. Och då var det kul sätt att visa. De bodde där fast. Och det kostar ju att köpa ställe ändå. Om man får humanpriser kostar det. Sen så är det att ska man åka ända dit, till långt åka. Och ska skötas och sådär. Och vi, både jag och min fru jobbar ju på Lidingö. Det är åt andra hållet. Både här från Täby och från Danderyd. Det här är ovanför Uppsala. Det heter Olofsberg. Det ligger 3 mil ovanför Uppsala. Och så att bo där fast, det hade ju varit svårt. Och min fru vill inte bo så här, inte min son heller. Men jag skulle kunna tänka mig att bo fast där om man hade jobb och sånt. Jag tycker jag trivs på sånt ställe. Och sen att det inte finns bredband och såna här grejer, det tycker jag inte är så viktigt. Utan vanlig tv duger och så. Utan det finns mycket andra värden. Lugnt och fint och plats. Så var det lite synd också att det inte varit kvar i släkten också. Men så är det. Sen köpte vi det här stället där vi bor nu, i Täby. Så det var ju kul med. Det var ju lite tråkigt för att det var menat att jag skulle köpa sommarställe. Antingen det där eller kanske något annat. Då, kanske något enklare. Och grabben var liten. Han är 20 år nu. När han var liten då fick han gungor av min brorsa och hans fru som de har halva sedan deras barn och det blir fint att köpa sommarställe, men sen vart det ingen sommarställe och nu är han vuxen, så det är tragiskt. Men å andra sidan så då att vi hyrde vi lägenhet, hyrde först lägenhet på Lidingö och sen i Danderyd och sen har vi köpt det här huset, så det är kul hus. Och så att det är kul på sitt sätt också. Jo, på tal om till något andra, jag brukar ju berätta grejer lite runt om själva filmerna. För den som följer mina filmer följer jag på lite extra antiokte. Vi tvättade i bilen här i förrgår. Man vi kan prata med filmar. Jag och grabben. Och då hade vi på avfett en grej på julen innan. Och så torkade av instrumentbrädan. När var där inne. Eller innan var det kanske. Jag kommer inte ihåg. Vi torkade i alla fall av instrumentbrädan. Julen och grejer så tvätta. Men innan vi åkte och tvättade. Vi tänkte att jag skulle kolla om vi och fixa positionsljuset fram. För de har inte lyst någon gång. Sen jag köpte bilen för 4-5 år sedan. Och de på XC70. Men det var väldigt trångt. Jag vet inte hur man byter dem riktigt. Får fråga på verkstaden sen. Om du går och byter dem eller om att det blir så att de får se dem. Det är därför de inte har blivit bytta för de sitter krångligt till. Jag tror det skulle gå lätt under huvudet och kunde byta, men det gick inte. Och sen så har det varit ingen med den. De ibland lyser på instrumentbrädan, positionsljus, urfunktion eller något sånt där. Och då ser man att det är bränsleförbrukning och sånt. Och det får inte så man ska besikta heller. Så vi hoppas inte att sånt här kommer upp. Ibland så är det service också.
att bromssystemet ska servas ABS-bromsarna. Kommer upp ibland, någon gång ibland, men det är sällan. Nu var förra veckan tror jag, då löste jag snart in här positionsfunktion. Men sen slocknade så något lyser som dess. Så kommer upp ibland så. Men sen torkade jag av motorn på bilen. Hade tog lite medel inne från köket. Torkade av lite uppe på plats på KPG. Bilen står här. Tredje här från sätt i garage. Tredje från sätt så exekutivt. Så jag torkade av, vart rätt bra. Hade ganska mycket medel och mycket papper, men torkade av. Och så kollade olja och grejer. Var bra med olja och bra med vätskorna. Var bra. Olja, bromsvätska och kylarvätska. Kolla någorlunda i alla fall. Oljenivån kollade jag med stickare. Den här bilen, XC40, den gick grabben och kollade på datorn då. Och sen gjorde jag också det. Och då var det mellan sträcken på oljenivån. Och har gått ungefär 1500 mil sedan bytte olja på den. Och jag hoppas att de fyllt upp ändå, det antar jag. Jag får mig kolla förut också att det var det. Och sen tänkte jag, ja, bilen ska vara avstängd när oljan kollas. Fast det är på instrumentpelarna. Men det gick inte, utan bilen ska gå. Och det var, är bara mellansträcken. Så vi ser om man klarar sig fram till nästa service. Det är ju ungefär ett halvår. Om ett halvår ungefär. Annars får man väl helt enkelt serva lite innan då. För det här är inte bara fylla på olja på, utan det är nog inte åt grej, det är kåpa grej. Det är mycket som gör att den går tyst och fint. Man hör inte mycket från motorn när man kör den här, för det var diesel. Men hjul har man en del. Och så att det är inte bara att fylla på olja. Utan det är, vill man helst göra, man vill helst att ska gå mellan servicerna. Utan att behöva fylla på emellan. Skulle det vara att det kommer till min och det är dags att serva, då kan man kanske det. Lämna in lite innan då. Här får man helt enkelt fylla på olja på någon verkstad. Men det är kanske klart sig. Det har gått, det har gått ungefär 1500 mil nu. Och det är mellansträcken. Man kanske åker ungefär lite mycket. Jag är glad det är det. Ja. Ja, får man se hur det blir med. Jag skulle fortfarande vilja. Både jag och min fru vill ha helst ha fristående hus med mark. Med egen mark till sig. Men det får man se då. Man köper kanske. Kommer du? Ja, nu ska jag äta mat. Då blir raggmunk och bruna bönor. Och fläsk, jättegott. Grabben skulle, istället för bruna bönor ska grabben ta fläsk och lingonsylt. Men jag ska bruna bönor, blir gott. Så ska jag stänga och låsa här. Släcka. Men att det får man ju se hur det blir, men jag skulle faktiskt kunna tänka mig att köpa bara lite mark som är vårat. Och så kanske ha någon liten suga vill man ju ha. Eller här ska man ju tänka om man kan ha husvagn så här, men det är väl kanske inte värst. Man vill ju ha plats för sina traktorer och sånt och hobbygrejer. Men det kan man ju, har man mark kan man ju kanske fixa sånt med tiden. Men det blir väl ingen med det, för nu, ja, nu är jag ju 59 år, skulle man ju för 20 år sedan då hade man kunnat fixa till med tiden. Utan det ska ju i sådana fall helst vara någonting som är hyfsat från början. Men lite, men då, ja, har man någon liten stuga och så kan man bygga till lite ja, några enklare traktorgarage eller carport eller någonting. Det behöver inte vara med väggar och sånt. Tak räcker ganska långt. Det beror på hur det ser ut då. Annars är ju alternativ att man säljer här och köper ett annat ställe med fristående hus då. Men ja, man kan ju flytta längre från stan, då blir, kanske man får ett fristående hus för samma pris som det här nästan. Men så länge vi jobbar kvar här på Didingö och det, så vill man inte åka för långt heller. Så det beror mycket på sånt där. Man får se vad som händer, men man har ju inte spaning på olika grejer. Men visst hade det varit kul då, om man hade haft det här stället i Olofsberg. Där min morfar och mormor.
bodde. Nu är det att jag har inga släkt och vänner där. Utan jag var ju där ibland när jag var liten. Men vi bodde inte där, vi bodde ju 6 mil hit om. Vi bodde här 3 mil ovanför Uppsala och vi bodde 3 mil hit om Uppsala. Det här hör till Skuttunge och vi bodde i Bärlinge, 3 kilometer härifrån när jag var liten. Alltså det är inte Bärlinge utan Åkerlända, men det hörde till Bärlinge. Och jag kommer. Och när jag var liten bodde vi, där bodde vi till 1964 bara, så det kommer inte jag ihåg. Jag är från 1961, hösten 61 och vi bodde till februari 64, mars 64. Bodde vi där på Åkerlända. Sen flyttade vi till Vidbo. Där har jag gjort många filmer från Åsby och Vidbo. Och sen därifrån flyttade vi till Odensala sen. När jag var 17 år. Och det är bara 3 kilometer mellan Vidbo och Odensala. Men här har jag inga släkt och vänner. Jag gick på gymnasium och då hade jag en som bodde åt det här hållet. Som bor inte så långt härifrån. Kanske 3-4 kilometer. Men han har ingen kontakt med sig. Och han har inga släkt och vänner där alls. Jag vet när han och hans tjej gick också på gymnasiet, samma klass, men jag vet inte om de tillsammans är. Det var ju många, många år sedan. 40 år sedan ungefär. Som slutade. Slutade våren 80 och nu är det hösten 2020. Så det är drygt 40 år sedan. Hej Ludde. Nu ska jag gå in och äta mat. Men jag trivs jättebra så här, på sådana ställen. Det är fint där tycker jag. Det finns mycket plats och det är lugnt och sen när man gör med marken så kan man arrendera ut eller man sköter själv. Man kanske sköter en liten bit själv för att det är kul. Och sen när man bor på sånt här ställe då kan man ha djur och sånt. Det tycker jag är trevligt. Man kan ha hund för det att ha med sig så här. Men när man bor så här, då kan man ha höns och lite av varje så här. Men det kan man inte ha om man bara sommarställe. Det jag tycker också att jag vill inte ha så långt till sommarställe om jag skaffar det. Och det är för att jag är inte där för att, det kan jag 40 mil så åker de där och bor en vecka. Men jag vill ju kunna pendla emellan. Åka dit och vara där en timme och så. Inte så mycket för att sova utan hålla på och greja lite grann och så. Men här kunde man ju bo fast. Men det går inte om man jobbar på Lidingö. Från härifrån till Lidingö, det är ju ännu längre än härifrån Täby. Till Lidingö tog min fru och mitt jobb ungefär, så är det ungefär 11 mil. Så det går inte. Då måste man ha andra jobb. Det var så att vi hade lite planer på att flytta till Uppsala. När jag och Mariella varit ihop 1999. Vi har faktiskt tittat på lägenhet. Hyreslägenheten skulle bytas. Och hade man bott i Uppsala, då hade man kunnat lätt åkt hit. Så sommarsen, det är bara 3 mil hit. Ja. Det har varit en annan grej. Än åka från Danderyd där vi bodde då. Ja, vi bodde på Lidingö först. Ännu längre bort. Och sen hit. Och sen bodde Danderyd och sen nu bor vi Täby. Men det är långt hit i alla fall. Min morfar och morfar levde 1907-1989. Han var 81 år. Augusti 1907 föddes han. Så gick han bort i januari 1989. Och min mormor var 87 år. Hon levde december 1912 till juli. Eller om det var juni. Ja, gick bort 00, sommar 2000. Ja, sommar 2000 gick bort i alla fall. Juni i alla fall gick bort. Och min morfar och mormor hade Morrismilen när jag var liten. Bil. Och sen hade de Folkman senare. Men Morrismilen var mysig. Och sen hade de David Brown, olika David Brown-traktorer. Sen hade de BM 320. Men David Brown och Morrismilen, det var ju lite speciell känsla. Olofsberg. Det hör till Skuttunge. Hon får upp sådana. Jättefint. Jag och grabben var dit för några år sedan. Det var nog förra året kanske. Några 2 år sedan. Och tittade lite grann. Och där vände bara. Kanske var 2 år sedan. Och där tittade. Hej.